och det är dags att vi välkomna underbara Karl! Hej kära du! Hej! Kul att se dig! Välkommen, varsågod! Underbart! Fantastiskt! Kära Karl, kan du berätta lite om din bakgrund och din engagemang i Huddinge kommun? Ja, jag är... Jag heter Kalle Henriksson, jag är, kommer från Skogås, jag flyttade som treåring och så att jag är uppväxt i Huddinge kommun och för nästan 20 år sedan kom jag fram till att nu var det dags att börja engagera sig i min hemkommun, i politiken och så att jag kontaktade det parti som stod mig närmast och det var ju Kristdemokraterna. Är fortfarande Kristdemokraterna ska sägas. Och frågade, behöver ni någon? Och det sa man att det behövde man verkligen. Och så är det ju nästan alltid i politiken att det behövs människor som är villiga att engagera sig. Så att jag fick ett litet uppdrag i en lokal plan- och miljökommitté i Skogås där jag visade då att jag var engagerad, att jag gjorde det jag behövde göra, att jag hade idéer och sådär. Och sen har det gått vidare, jag har haft olika uppdrag i kommunen och nu sen senaste valet så har jag varit kommunalråd med ansvar för förskolan. Ja. Och du sitter som ordförande i förskolenämnden. Ordförande i förskolenämnden, ja. Precis. Familjecentralen, barnmorskamottagningen och kuratorer och socionomer. De är en fantastisk, kan man säga, en kedja. Så du tycker att det är bra att de ska alla vara på en samma plats? Precis. Men varför det? Vi ser ju att nästan alla familjer besöker barnmorskemottagningen. Yeah. 99% kanske mer besöker barnmorskemottagningen. De allra flesta familjer besöker barnavårdscentralen. Och det är jättebra. Men när vi har dem tillsammans med öppna förskolan och när vi har dem tillsammans med kuratorsverksamheten från socialtjänst så blir tröskeln att ta hjälp av all den andra hjälp som man kan få från kommun tidig och landsting. Tidig ålder kan man säga. Ja precis. För att det är inte lätt att vara förälder kanske för första gången och se hur ska vi klara det här tillsammans som par eller när man är ensam förälder. Det är viktigt att man får den här hjälpen man behöver och att det är lätt att få den. Mm. Så att därför är det jätteviktigt att vi har familjecentraler där de här finns tillsammans. Här i Vårby till exempel har vi en jättebra familjecentral som är en stor hjälp för många familjer. Mm. Och det som vi gör nytt nu det är att det inte bara ska vara kuratorer där utan även socionomer alltså som har koll på allt det andra stöd som finns i kommunen också. Så att det ska vara en lätt kontakt. Man ska inte behöva säga att jag har problem för att få hjälp. Utan den här hjälpen ska finnas tillgänglig ändå. En unik stöd för alla som det blir som en fint introduktion för en fantastisk roll i familjens liv. Precis, och det finns ju ingenting i vårt samhälle som är viktigare än familjerna. Yeah. Vi kan prata om massor av andra saker som också är viktiga, men ingenting är viktigare än familjen. En trygg familj, det ger trygga barn. Trygga barn, det ger ett tryggt samhälle i framtiden. Så att det här att vi ska kunna på ett smart sätt, på ett bra sätt stödja familjerna. Det är någonting som är den viktigaste framtidsinvesteringen vi gör. Och därför är det så viktigt med de här familjecentralerna. Och jag är jättestolt över det arbete vi har i Huddinge kommun. Som vi nu håller på att utveckla till ytterligare steg för att göra det bättre. Just nu så är det här i Vårby och i Skogås som vi har alla de här sakerna tillsammans.
i Flemingsberg och i centrala Huddinge, där har samarbetar de, men de är inte samlokaliserade. Så att det ser jag som en jätteviktig prioritering. Precis, för framtiden, för att vara på samma ställe, så att när man ändå är på barnavårdscentralen kan man passa på att gå till öppna förskolan. När man ändå är på öppna förskolan och pratar med förskolläraren och säger att man kanske säger till förskolläraren att vi har lite jobbigt med det här, så kan förskolläraren ta en i handen och leda en över till kuratorn som har verktygen för att verkligen hjälpa till. Och vi vill att det ska fungera så på alla ställen, även i Flemingsberg och centrala Huddinge. För att som det fungerar här i Vårby, det är bra. Mm. Det. Vi går vidare till, efter att öppna förskolan, vi går vidare till förskolan. Ja. Nu, förskolan kommer bli väldigt... väldigt viktig för familjen och speciellt för barnen. Men det är väldigt mycket diskussion kring barngrupper, fantastiska vardagshjältar. Vi ser pedagogerna som kämpar att hinner med väldigt mycket administrativa uppgifter och större barngrupper och kvalitet. Och så, vad tycker du genom förskolor? Vad tänker ni och vad är era framtida satsningar för förskolor? Ja, det vi ser är ju att inför den här mandatperioden så såg vi i Kristdemokraterna att det stora problemet, ett stort problem för förskolan, det var just att vi hade så stora barngrupper. Så att det har vi tagit med som en prioritering de här senaste åren, att vi ska försöka minska barngruppernas storlek i Huddinge. Vi har haft ungefär samma personaltäthet som i många andra kommuner, alltså ungefär lika många barn per personal. Men vi har haft större barngrupper, så att det vi har jobbat mycket med det har varit hur ska vi kunna minska barngruppernas storlek. Och vi har faktiskt 3 år i rad nu minskat barngruppernas storlek. Det låter inte alltid så när man hör debatten, men vi är på väg åt rätt håll i alla fall. Och vi ser att nu ska vi få upp takten i det. Så att det vi gör nu det är att vi avsätter mer pengar till förskolan med syftet just att kunna minska barngruppernas storlek. För att vi ser att framförallt för de yngsta barnen så är det ett bekymmer att man är tillsammans med väldigt många andra barn. Mm. Man, det kan vara svårt för många barn att klara av det. Ja. Och vi vill att förskolan ska ge trygghet, inte skapa otrygghet. Mm. Så att därför är det jätteviktigt att vi jobbar med hur vi ska kunna få ner barngruppernas storlek. Så att vi gör nu i budgeten för 2019 gör vi en storsatsning på förskolan där vi höjer pengen med 4% enheter, vilket alltså är dubbelt så mycket som pris- och lönekompensationen som vi räknar med. Det handlar om att vi ska försöka få fler utbildade förskollärare. Yeah. En jättebrist på utbildade förskollärare i hela Stockholmsregionen. Och vi ligger på ungefär på snittet. Yeah. Och vi ska försöka minska barngruppernas storlek. Mm. Det är de två viktigaste prioriteringarna för oss nu. Flera barn är i behov av särskilt stöd på grund av, kan man säga, ADHD eller dyslexi. Och med mera. Hur ni kan stödja dem att få chansen att klara förskolan i skolan? Det här är ju någonting som vi har sett jättetydligt inom förskolan nu de senaste åren. Att det har ökat dramatiskt. Mm. När jag växte upp, då upptäckte man det kanske inte. Jag har vänner som, det var inte förrän de hamnade i fängelse som någon brydde sig om att överhuvudtaget undersöka varför fungerade det inte riktigt som det skulle för den här intelligente killen. Men idag så upptäcker vi det
mycket tidigare. Kanske är det så att det också blir väldigt många fler än det har varit tidigare. Vi vet inte riktigt. Men det är helt klart så att vi upptäcker tidigare, så vi ser det redan i förskolan. Ja. Och satsar massor med resurser från kommunen på att öka stödet för barn i behov av särskilt stöd i förskolan. Mm. Men om det skulle vara så att de barnen kommer att lyckas ha samma problem i vuxenlivet som man har bland de som är vuxna idag, yeah, som har autismspektrumdiagnos eller ADHD eller så, så ser vi en katastrof helt enkelt, för att vi som samhälle har inte råd med att så många hamnar i utanförskap. Så att vi måste jobba med att se till att de här resurserna sätts in vid rätt tillfälle hela tiden. Och att man får en möjlighet till anpassad skolgång som fungerar för en. För att nu är det, när man går över från förskolan till, yeah, till grundskolan, så är det många som hamnar... Ja, de får inte den hjälp de behöver, åtminstone inte förrän efter ett år eller någonting, när man, föräldrarna har fått kämpa och kämpa och kämpa för att hitta till rätt skolform för dem. Och samma sak när man går över från sjätte klass till högstadiet, så är det många som tappas bort och många som inte ens går i skolan sen för att de mår så dåligt av skolmiljön. Och på samma sätt när det går över från grundskolan till gymnasiet. Yeah. Så att vi måste bli bättre på att se de här barnen, se deras väldigt behov. Och att lärare och rektorer, de ska få veta vad det finns för resurser som man skulle kunna få. Vad finns det för alternativ? För kanske är det så att på din skola, där finns inte den perfekta lösningen för det här barnet. Men på grannskolan, yeah, kanske de har den här lösningen. Och idag är det allt för ofta så att man inte känner till vad som finns i resten av kommunen. Mm. Jag pratade med en kommuninvånare som berättade att de hade sökt och sökt efter en skola. Och så fick rektorn plötsligt reda på att på Källbrinksskolan, där finns en idealisk lösning för ert barn. Men rektorn på barnets skola kände inte till att den här lösningen fanns. Det fanns inte ens på hemsidan. Utan alla visste att den här lösningen behövs, men ingen visste att lösningen fanns i vår kommun. Yes. Och det är ett problem när vi är en så stor kommun och inte ser alla lösningar. Så att vi måste hitta sätt att jobba bättre tillsammans här, för att se till att alla de här barnen får det de verkligen behöver. Rätt stöd för... Precis. En möjlighet till en skolgång som fungerar för just de barnen. Ja. För att vi har samma mål i slutändan, att de här barnen ska få de kunskaper de behöver. Mm. Men vi hittar inte alltid redskapen för det, fastän redskapen finns där. Det är som att om förskolebarnen bara går ut till den närmsta parken och, ja, aldrig får reda på att åker man till rådsparken så kan man få träffa på våra kommunala åsnor. Det är liksom, alla måste få reda på vad som finns i kommunen och, ja, den hjälp som finns. Fantastiskt. Tack för att du finns och underbart att du satsar ännu mer på hälsosamhället. Tusen tack.